Vi har tidigare tittat på hur ett enzym uppför sig, när, om det har uppför sig enligt Michaelis-Menten, har Michaelis-Mentens kinetik. Och vi har då tittat på hur vi kan göra en plott där vi har V mot hastigheten mot substratkoncentrationen, och vi får en hyperbolisk kurva. Om vi gör motsvarande på en Lineweaver Burke, det vill säga vi inverterar hastigheten mot inverterad substratkoncentrationen, så får vi en rät linje. Om vi har ett enzym som uppvisar kooperativitet istället, så kommer vi få en sigmoidal kurva, en S-forma, på den här plotten. Och vi får en avvikelse från den linjära linjen, från i en Lineweaver Burke-plott där vi har positiv kooperativitet här och vi har negativ om den böjer av åt det här hållet. Jag ska nu visa hur man kan få fram en användbar ekvation och beräkna parametrar ur ett enzym som uppvisar kooperativ. Vi antar att vi har ett enzym som reagerar med två substratmolekyler. Och vi har fullständig kooperativitet, så den enda ES-komplexet är enzymet bundet till två substratmolekyler. Vi kan då skriva den här som en jämviktskonstant. Sättet. Och vi kan definiera etot som i plus sätter vi in det här uttrycket i jämviktsekvationen och logaritmerar den här, så får vi detta uttryck. Och generell formel vi inför då en term som vi kallar R, som vi har ISN genom etot, och detta är då lika med mättnad. Om vi då för in den i den här, så får vi få följande ut.
tittar vi på det här uttrycket så är det proportionellt. Det vill säga V är lika med K-katt gånger ESN och V-max är lika med K-katt gånger E-tort. Det vill säga återgår vi till det här uttrycket. Så vad är det här? Samma sak som dog. Yes. Multiplicerar vi tälja och nämna med kokat. Och då ser vi från den här tiden kokat gånger ESN att det här är V. Kokat gånger E-tort är V-max. Kokat gånger ESN. Vi kan då göra en plott där vi plottar som start på station och log V mot V max minus V. Och vi får en rät linje, det vill säga n är lika med 1 då har vi Michaelis-Menten kinetik n större än 1 positiv kooperativitet. Och en mindre än 1 negativ kooperativitet.